Så här då. Nu ska jag måste förklara för dig, Kattis. Nu är det nämligen så att en läkare har ryckt ut en kväll. Precis när romanen börjar här, det är 1813. Det är februari. Och då föds just min huvudperson. Och så här går det till. Eller så här ser det ut. Det barn som genom ett under hade lyckats ta sig halvvägs ut i världen var inget annat än destillatet av mänsklig vanställdhet. Skallen som stack fram ur skötet var så groteskt stor att den hade spräckt kvinnans bäcken. Ansiktet låg vänt mot honom, men det var knappt han kunde se på det av fasa. Harmyntheten var av ett sådant slag att varken näsa eller näsborrar existerade. I mitten av barnets ansikte grinade istället en mörkröd fördjupning likt en skål vars sargade kant slutade i höjd med ögonen. På den hårlösa skallen fanns egendomliga utväxter som påminner om svarta fossilerade sniglar. Tungan var kluven som hos en orm. Knölar och bulor vanställde tinningarna. Hyn var spräcklig och fjällig likt en ödlas. Det var ett missfoster.